Här har vi ju en musikälskande och häsen publik. Lotta Engberg och Rickard Olsson. Jag älskar Anders. Ja, jag vet. Ja. Ni var ju grannar. Ja, vi bor lite starstruck. Han bor i byn bredvid mig ute i Stockholms skärgård. All right. Men visst var det vackert. Det var jättefint. Ja. Härligt att ni är med. Rickard, du har väl knappt vaknat efter lilljulafton där. Riktig toksuccé. Det var ett par miljoner som tittade över det, tror jag. Ja, vi sålde 3,6 miljoner lotter. Helt otroligt. Mm. Ja. Och Lotta, jag vet inte om du spelade, men du har i alla fall kört den här. Ja. Och nu är det ju dags att köra tillsammans på nyårsafton. Va? Visste du inte det? Jo. Jag skojar bara. Hörrni, ni har ju kört programmet båda två i flera omgångar. Jag tänkte att vi skulle titta på några godbitar innan vi börjar snacka om nyårsafton. Ja, det gör vi. Kom igen. Nej. Rickard Olsson heter jag. Nej, det gör du inte. Det gör jag visst det. Rickard Olsson? Nej, tack. Det är det visst det. Det är det inte alls det. Han pratar med en annan dam i telefon. Liksom, det känns så jävla utstuderat på något vis. Två, tre! Vad gör man inte? Eller hur? Ja, men vilket galet program. Ja, ja, verkligen. Vad mycket roligt ni har fått vara med om. Ja. Och det mesta av det galna är ju liksom, det bara händer. Eller hur? Ja, men så är det. Alltså, Bingolotto är ju... Det är väldigt mallat och fixerat, men inom de mallarna och ramarna kan man göra väldigt mycket knasiga grejer faktiskt. Ja, men ni har ju kört söndagsöppet, ni har varit programledare för mycket andra grejer, men det här måste väl ändå tillhöra de roligare jobben ni har haft? Ja, alltså Bingolotto, ja, absolut. Och det är live, det är levande, det är ju det som är så vansinnigt och skönt. Precis vad som helst kan hända. Ja. Och telefoner, folk ringer in. Man har ingen aning om vem det är i andra änden. Alltså. Och ta då folk som inte tror på att det är du. Precis. Eller du som Hette ringer. Hette du Rickard Olsson? Ja, han undrar ju det egentligen, eller hur? Rickard Olsson. Kanske. Hon var från Sävsjö för övrigt, kommer jag ihåg. Kerstin Flink heter hon. Hon kan få titta på det nu. Hur ska det bli att jobba tillsammans om två dagar? Vi sa just det är 19 år sedan, tror jag, va? Mm. 2000 gjorde vi söndagsöppet tillsammans. Du var ganska van. Ja, jag hade gjort bullen innan. Ja. Och jag hade gjort kärnvalen. Ja, men titta vilken fin bild. Titta. Är det pressbilden från 2000? Och jag hade gjort bullen och lärt ungdomar både det ena och det andra. Och så kom jag till söndagsöppet med Lotta Engberg liksom, och skulle träffa dansbands Lotta här. Ja, hur var det? Det var ett härligt möte. Mm. Ja, det var fantastiskt. Men vad hittar ni på för kul nu då på nyårsafton? Inom ramarna nu för det här. Jag ska vara helt ärlig. Jag har legat i fosterställning sedan den 23. Jag kan tänka och bara det. Paddla med fötterna. Ja. Så det är Lotta som har huvudansvaret här faktiskt och har koll på läget. Nej, men för det första kommer vi starta 8 på kvällen och köra över 12-slaget. Det är ju nytt för i år, vilket är jätteskoj. Ja, vi går mot Persbrandt. Ni gör det alltså. Ja. Maria Lundqvist kommer, Lasse Berghagen, Sip Karlsson, Teos, 1300 Teos som gör megasuccé. Mm. Ja. Ola Salo, Mariette. Marcus Oskarsson, sa jag, va? Exakt. Mm. Lasse Stefans, Lasse Granqvist. Mm. Jag har lite koll. Det var jättekoll. Jag har lite koll. Sikert program. Ja. Thomas Sjögren ska laga en nyårsmat. Då. Ja, nej, det är bra. Det låter ju underbart. Mm. Men jag tänkte, alltså, folks inställning till detta program, denna långköra, tycker jag, den utvecklingen tycker jag är fantastisk. På uppesittarkvällen så såg jag att Little Jinder sjöng, jag såg Henrik Schyffert satt där. Det är ju två namn som jag kanske inte riktigt skulle tro skulle välja att vara med i Bingolotto. Inte bara det. Jag sa till Little Jinder innan programmet, för hon gillar Bingolotto nämligen. Ja. Tanka ner appen, sa jag, för vi har en app i Bingolotto, appen. Den har jag redan tankat ner och den var en vecka gammal. Så hon spelar jätteofta. Ja. Hon är på turné och sitter i bussen och spelar. Ja. Nej, det säger ju kanske mer om mina fördomar än någonting annat. Men jag känner bara, tycker ni själva att liksom inställningen till programmet har förändrats genom åren? Ja, när jag gjorde det för 10 år sedan, då var man tvungen att förklara för alla liksom vad Bingolotto var, vad det stod för och så här, föreningslivet, att det går tillbaka, pengarna går tillbaka till alla klubbar och sådär. Men nu är det kult. Mm. Nu tycker alla fan vad coolt, Bingolotto. Det känns ju som att, är det 27 eller 28 år? Det är klart att det har varit toppar och lite dalar liksom. Men det känns ju som att det lätt
kan finnas kvar 25 år till. Ja, det finns en grund i det här med att det är spel och att det är levande och att det kan hända precis vad som helst. Ja. Jag tror folk har satt ihop ekosystemet. Från början var det liksom bara loket och lotteri och bingo. Ja. Och så blev det lite töntigt. Och så var det töntigt ett par år. Och sen så blev det lite kultigt. Ja. Och nu förstår folk att ja, men pengarna går tillbaka till föreningslivet. Det här är viktigt. Det är inte ett spel, det är ett samhällsprogram brukar jag säga. Bra, bra, well put. Hörrni, jag vet att ni ska ha lite frågetävling med era gäster på nyårsafton. Nej. Jo, så nu blir det lite här. Jag tänkte ni ska utsätta sig. Är det från året som har gått eller är det ja, lite blandad kompott. Det är mycket från året som har gått skulle jag säga. Ja. Okej, vi kör. Vid valrörelsens slut så aktionerades en politikers skjorta ut för 42 000 spänn. Vem tillhörde den? Ska vi kunna tillsammans eller var för sig? Var för sig tycker jag. Ja, okej, en skjorta för 42 000? Ja. Nej, men det måste vara... Ja, då, blink! Ja, säg då. Talmannens? Nej, det var fel. Politiker. Du sa... Politiker. Politiker. Politiker generellt. Ja, vi kan säga så här. Nej, men jo, partiledare, jo, jo. Nej, men det är Björklund. Bra. Var det Björklund? Ja. Och då får man ju extra poäng. Hur många chanser får man i det här spelet egentligen? Då får man, Rickard, extra poäng om man fattar vilken storlek Jan Björklund hade på skjortan. Jag tror att han har 40. Det är två i kragen. Ja, men om vi tar, nej, men om vi tar liksom bokstäverna istället. För det är lite roligt nämligen. Jag tyckte själv var lite kul. L. Liberalerna, såklart. Nu får ni vara sen poäng. Lysande. Okej, då går vi vidare. Flossa blev årets dansfenomen. Vad heter den youtuber som gjorde dansen viral? Tänkte du, Lotta är jätteduktig på flossa nämligen. Ja, du är tränad på flossning. Ja. Du såg att du var på väg upp. Nej, jag kan inte. Du får poäng för det. Lotta är skitduktig. Jag kan. Jag tycker det är ett halvt poäng var där, måste jag säga. Ni vet vad heter YouTubern då? Jo, YouTubern är Backpack Kid, alias Russell Horning heter han. Och är det han som har stämt det här dataspelsföretaget som gjorde det? Det är mer än vad min kunskap sträcker sig faktiskt. Jag vet däremot vem som lärde Samir och Viktor att shuffla. Ja, vem var det då? Och det var Theos som kom med oss. Jaha, här ser man. Hörrni, vi tar en för mig, fråga till... Det är tandtråd. Ja, det håller jag faktiskt med om. Om man tar alla bingolotter som sålts och lägger dem i en vågskål, hur många elefanter behöver man lägga i den andra för att det ska väga jämnt? Det här är allmänbildning. Ja. Och vem är det som har gjort uträkningen? Jag tror att det måste vara 10-12 elefanter. En hel djungel. 10 elefanter. 10 säger du, och du? Nej, jag säger mer, jag säger 12. Ja, det var ju mer då, så det är ju närmast en poäng. Men 2373 stycken. Elefanter? Yes, baby. Det är ju galet. Det är fler än fyra. Ja, och nu kommer det en det var ingen som hade det. Men säga så här, sista frågan, det är liksom, nu får ni gissa själva här. Ni har ju båda varit programledare för Nyhetsmorgon, men när? När var Rickard programledare för Nyhetsmorgon? Jag har ingen aning när jag gjorde det själv heller. 2003. 2003? 2005. Är det rätt svar? Ja, det är 2003-2005. Ja, 2003-2005. Bra. Och Lotta då? Har du varit programledare för Nyhetsmorgon? Titta, det måste koll. Vara någon sommar. Vilken omvärldskoll. Nej. Nej. Är det? Ja, det har varit lite huller om buller. Både sommar och okay, vinter. Okay. Ja. Men är det någon tidsperiod sådär, som man kan nej, säga? Nej. Nej. Hon är alltid programledare för Nyhetsmorgon. Ja. Det är svaret. Hörrni, det blir lite knepigt här med poängräkning. Men jag säger att det blir lika. Det blir en och en halv poäng roligt. Var. Ta fram en vinnare. Och då vinner Lotta då. Nej. Du vann. Åh! Oh! Yes! Rickard! Du vann varje gång jag kommer hit, Jesper. Underbart! Tack snälla. Då kan jag spela i fjällstugan då. Får du vara med och får ringa in om du får bingo. Ja, och ska jag se om jag är vaken då eller inte. Ja, det är klart. Ja. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit. Ha en kanonkväll och det lär vara rätt många som kollar om man säger så. Hoppas det. Årets första miljonär ska vi ringa upp också. Ja, efter tolvslaget. Bra. Och årets första bebis också ska vi ge någon liten donation. Kör hårt.